Tja, vänner. Välkommen tillbaka med Watch Dogs 2. Idag åker vi här och vi ska hoppa ut och kolla. Jag trodde det stod på riktigt Make America Great Again. Jag bad Donald Trump, din jävel. Men det var... Jag tänkte bara att Ubisoft skulle inte skriva något sånt i Watch Dogs 2, kommer jag tänka på också. Vi ska ta den där lilla pick-up-grejen här. Vi har en grej att plocka upp. En liten research point. Åh, tjenare kompis. Kan vi göra så här? Ja, det kan vi. Det där funkade. Jag vet inte ens vad som hände. Vi ska ta den lilla. Vi tog väskan. Nice. Bra grej. Det vi gör när vi ska ta den här väskan är att vi har 71 000. Vi behöver lite till, hörni. Med att vi ska gå upp och uppgradera har vi 9 research points available, har vi. Då ska vi ta Gadget Mastery. Och så ska vi ta Carrying and Placing of 5 Explosive Devices. Jag skojar bara, vi kan inte det. Jäkla skit, jag trodde vi kunde ta den. Vi måste gå ner hit. Varför inte? Vi vill ha 5 explosive devices at the same time. För att få det också, så glöm inte bort att Mr. Bertil är hungrig. Mr. Bertil är alltid hungrig. Han är, jag vet inte vad han kör. Vi kan byta kläder kväll. Han är alltid hungrig. Och han är hungrig den här dagen för att vi spelar Watch Dogs. Och när Mr. Bertil är hungrig och spelar Watch Dogs, då vill han ha 700 likes. Ja, gör Mr. Bertil glöd. Okej, 700 likes för Mr. Bertil. Ska vi byta lite kläder kan vi göra? Oj, vad händer? Vi fastnat. Vi borde dyka upp massa kläder på skärmen nu, va? This is not good. Kan vi hoppa upp i kameran? Vad är det här första coola stället? Okej, vi hoppar. Kan vi få köpa kläder nu? Nu funkar det. Jaha, det är allt man kunde. Man kan köpa bara lite... det är som att vi förkläder på oss nu. Nej, det funkar inte. Okej, vi har research pointen här, va? Eller vart har vi grejen? Jag vet inte, vågar vi gå in här? Det gör man inte. Nu gick alarmet och folk är på oss. Kan vi komma ut ur fönstret här? Det kan vi, sitter ju fast. Vad för hemskt har vi gjort? För det jag vill göra är att jag annars ute. Vi ska hämta en research data point här. Den är inte här på kartan, va? Vart är den? Vi behöver key data in Galilei, vart vi än är. Och vi har fin här. Så att någonstans på kartan här så ska det finnas en key data. Det låter coolt. Det som inte är coolt är att vi hoppade ner därifrån vi skulle vara. Kan vi fast travela igen eller? Tack, det kan vi. Vi gör om, okej. Vi behöver ju antagligen komma in i rummet, antar jag. Men ifall vi kan göra det utan att trigga i något alarm så blir det softy. Jag vet inte om vi kan göra det dock. Jag tror vi kommer att trigga ett larm. Jag tror vi får bara springa och ta. Eller ska vi hoppa över? Ja, amen. Det där funkar. Det är bra. Ja, det går att göra så också. Då vet du det. Så vi letar oss efter en key data. Nej, kommer jag ens vidare härifrån? Är det ens en dörr som går öppnas? Jag tror inte det. Aha. Jag är ju förvirrad. Vart är vi än sånt? Jag vill bara ha en key data där. Vart är den liksom? Jag är lite osäker på vart den här key datan är. Här är shoppen. Här är exit. Visitor center. She tells me I'm a dinosaur. Här, kan vi komma in hit? Här kanske. Här kanske det inte är också. Här var det definitivt inte. Men det här var jobbigt. Vart är den? Tinkering Gadget Master. Vi vill ha den här då. Find the Human Zulu ID Miniaturization Blueprint. Ja, den kommer vi nog inte hitta idag, mina vänner. Jag tror det kommer att ha ett uppdrag här som vi kommer köra. Och när vi kör det uppdraget så kommer vi nog kunna få den. Det är så jag gissar. Jag tror inte vi kommer kunna ta den här poängen idag. Så vi får ta nästa. Key Data and Vista Points. Här uppe. Torrets kiosk. Vi drar dit och letar upp en key data där istället. Jag tror inte det kommer att vara. Det verkar inte vara. Det verkar vara någon sån här miniaturization mega mokafjong chokibong som vi ska ha. Så att det verkar inte vara en sån. Ja, men tjenare på dig polisen. Här sitter ni och hänger. Ser vi key data någonstans? Vi ser pengar här inne. En påse pengar. Ser vi key data här någonstans? Det står bara find the key data in Vista Point. Är det här Vista Point?
Ska vi locka dit den här polisen förresten? Kommer den här polisen gå och trigga på det? Jag hoppas det. Ja, det räcker inte. Men du triggar på det. Ja, det var dumt gjort. Här är Vista Point. Skitfint alltså. Nu ska vi bara hitta en keydata någonstans. Och spränga den där. Vista Point. Varför hittar vi ingen... Nej, brukar inte man typ få det på kartan, de här keydata-grejerna? Eller jag är helt borta. Jag som... för mig här då. Search near Vista Point to retrieve marker tips to speed up crafting. Aha. Okej. Hur många bilar håller på att spränga så här förresten? Det gick inte så jättebra det, men vänner. Det jag tror vi ska göra, som jag gjorde fel, var att... nej, vi dog inte. Jo, det gjorde vi. I att... vi ska vara vid Vista Point. Och det verkar som vi inte... Normalt så brukar vi typ så här find key data. Det är det som vi brukar vara. Nu verkar det inte vara någon sån key data vi ska hitta. Utan vi ska typ snacka... Jaha, alla är fortfarande döda sånt. Utan vi ska typ snacka med människor för att få uppdraget. Och det går inte jättebra. Så vi tar en annan research point. Vi tar något annat. City disruption. Finns någon kul research point vi kan ta? Social engineering. Botnet här. Det behöver vi inte ta någon research point för. Marksmanship. Key data i Noodle Park. From Humanize Zulu. Är det här Noodle Park? Ja, men det kan vi inte, för den där är ju värsta fabriken. Det pallar vi inte. Key data and Prescott. Retrieve Sons of Runner weapons training material. Alltså, va? Vad är det här för svåra grejer vi ska hålla på med? Jag fattar inte. Normalt brukar det bara vara typ så här, find key data här och bara gå dit, tryck på en knapp och så är den din. Nu så ska vi typ, här är vi i Vista grejen. Nu ska vi typ verka som att vi typ ska snacka med folk här och typ så här prata med även den allsmäktige och fråga om han sett Adam Sandler och sånt. Så bara... Jag fattar ingenting på att vara helt ärlig. Men... nej. Den jag kan tänka på att den här snubben som stod där inne med polisen kändes lite så här. Konstigt att han står där, det brukar inte vara så i vårt sätt riktigt. Så det kan ju vara typ någon sån som man kan prata med. Ska vi prata med den här snubben? Ska vi shoppa? Tops. Wardrobe. Är det så här man gör det? Nej, jag vet inte. Vi ger upp på den här keydatan alltså. Och så går vi vidare. Och så går vi vidare. Vi tar en cool bil här. Finns det någon cool bil vi kan ta? Men den här nekar vi så coolt. Den tar vi. Vill vi ha en grå, röd eller blå? Kör på röd. Och så skickar vi iväg de andra bilarna. Till en säker död. Stackars bilar, de var krockades. Okej, då kör vi. Vi ska ner höger här ska vi. Bara kör Tokyo Drift och sen så kör vi så här också för att köra lite mer Tokyo Drift. Det där var rätt coolt. Mr. Bertil blir glad för den alltså, måste jag säga. Mr. Bertil blir glad för den. Det där var dock inte coolt. Det där var inte enligt förväntningarna. För vi kan backa och nu så nu kör vi. Nu tror jag att vi kör. Jag får känslan av att vi kör. Vi ska hacka oss här framme. Vi har någonting att hacka för att få en data. Cannot use RC here. Nu så. Åh, vi har värsta finläget här. Kul. Vi ska upp hit i alla fall hacka den här. Så där, en research point. Nu ska vi döda alla fina också bara för att vi är såna snälla människor som gör sånt. Och här är keydata. Här är den. Är det här den vi letar efter? Kan vi komma upp hit? Nej, det kan vi inte. Vi får nog klättra. Okej. Okay. Så då ska vi alltså in hit på något sätt. Död nästan. Död. Och du, där nere. Och du. Okej. Okay. Vi går bara springa på sniper, no-scope alltså. Eller quickscope och sådär. Quickscope! Vänta, vi no-scope dem. Vi no-scope nästa snubbe kommer upp. Gå inte att no-scope så att vi får nöja oss utan no-scope. Vi har halv hard-scope.
Han blev hardscopad. Det är ingen face-clan här inte alltså. Okej, 236, 476. Är det sånt som rannar upp förresten? Det verkar som det var. Vi ska i alla fall upp hit, för det var där uppe grejen. Så vi måste på något sätt klättra upp. Vi klättrar upp här. Vi måste upp dit där snipersnubben var. Det var där de hade keydatan. Åh, det är en till fin här framme. Åh, det är massa fin här framme. Vart kommer alla dem ifrån? Han har inte försäkrat sig. Kan vi paja din bil? Nej, det verkar inte så. Det verkar inte så. Okej, okay, vi kan säga, vi kan säga. Vi kan göra så här dock. Nej, den fastnade. Den fastnade. Åh, då stängde granat. Okej, okay, vänta. Jag vill göra så här. Det här är fett coolt kommer det vara. Det här kommer vara fett coolt. Lita med. Det här kommer vara fett coolt. Ifall vi kan. Kom upp. Och sen. Okej, okay, och sen. Nej, men vart springer du? Hej. Hej. Ah, det gör ont. Ah, det gör ont. Vem är det som skjuter på sig bakom oss? Nej. Ah, nej. Där fick han ett skott. Ett skott. Ah, det går inte jättebra med det. Det där avsnittet, jag ska vara helt ärlig, går åt helvete. Vi hade någon cool liten ryfsmoda, men annars alltså, vi har fått ta mycket skit alltså. Vi har fått ta mycket skit, spanar vi här i alla fall, det gjorde vi. Har vi en massa fina igen? Ja, det ser helt runt ut, det är förstärkningen har dragit, de drog till Bamas. Så det känns bra. Då tar vi och klättrar upp här i lunden. Alltså grejen är, vi hade ju kunnat ta alla lätt simpelt nog, men det vore kul. Jag ville slänga fram en så här liten bombgranat och bara så här. Ja, så där typ. Det hade varit fett coolt och alla fina var där samtidigt. Det hade varit ascoolt, men det hände inte. Vart ska vi någonstans? Det hände inte. Så att jag blev lite ledsen för det faktiskt. Jag måste vara helt ärlig alltså. Det var lite tråkigt. Och vänta, ska vi spränga den här va? Jag tror vi ska spränga den. Så där va. Okej, nu är den borta. Eller hjälpte där en sånt? Nej, det gjorde inte. Är det den här vi ska spränga? Jag vet inte riktigt hur vi ska komma vidare här. Vart ska vi ens? Vi ska upp en våning till. Här. Hit ska vi. Hur ska vi komma hit? Ska vi spränga oss igenom alla de här då? Behöver vi en sån här kran? Vi behöver en sån här lyftkran va? Ser vi någon sån? Vi ser den här trucken. Kan den hjälpa oss på något sätt? Åh, den måste upp högre. Alltså, vad händer? Varför är allt här i livet så svårt idag? Kan vi skicka in mobil här på något sätt då? Kommer mobil kunna komma upp här typ ens? Vi vill ju plocka upp den här racken. Det är den vi vill plocka upp. Och vi vill ha en sån här lyftkran vi kan dra. Hade varit bra att ha typ nu. Ifall vi hittar den. Jag vet inte. Jag vet inte, vart vi kan hitta den. Where can we hitta en lift crane? Osäker på vilken med. Alltså jag fattar noll. Jag förstår inte hur vi ska komma åt den här. Det verkar inte finnas en lift crane här. Ska hoppa med bilen. Ska typ ställa den här bilen så här. Och sen ta vår lilla RC-car. Det är typ det vi ska göra. Ta vår sån här leksaksbil så här. Och sen hoppa upp med den in. Nej, den. Och vad är som händer här utanför? Är den polisen snäll eller taskig? Jag vet inte, men vi skjutsar dem till Bahamas därför. Ska upp här. Alltså jag fattar inte vart vi ska. Hur ska vi komma upp hit? Det är det som är. Men vi kan inte hoppa sådär. Och vi kan inte köra iväg bilen. Och vi kan liksom inte. Ska vi typ hoppa från bron där? Okej, vi testar det. Jag heter så här. Vi gör så här. Vi tar oss, oj den här bilen sprit. Vi tar oss upp på Golden Gate bron. Okej, det här är sista försöket. Det här har varit ett jobbigt avsnitt. Ett tufft avsnitt. Men vi har ett sista försök med henne. Och så gör vi så här. Att vi kör upp på Golden Gate Bro. Okej. Och så hoppar vi med vår fyrhjuling. Eller vår RC-car. Ner från bro. Alltså jag är seriös.
Och hoppas att vi kan lyckas landa rätt. Jag vet inte hur vi ska. Så att vi måste ställa oss att vi linar upp den bra. Soppa ut den här gammeltrucken. Vi kan skjutsa den. Åh, det måste fina den. Det måste fina den nere igen. När kan vi köra över den här? Typ här då. Här ska vi stå. Kolla på kartan. Här ska vi stå. Jag vet inte om det här kommer funka. Kan vi hoppa upp på Marcus huvud? Så kan vi ta lite mer fast sats. Sådär. Nej, vänta. Nej, det kanske inte går. Så här. Det där funkar inte. Kan vi... Nu måste vi vänta i 2 minuter igen på att få vår bil tillbaks. Då väntar vi. Det där funkar inte bra. Jag hör en massa skott där nere. Och det verkar... Och explosion. Okej. Okay. Cannot use RC. Kan vi... Nu kör vi. Okej, okay, vi hoppar över här. Ha! Och sen... Nej, det går inte att styra den i luften. Det där funkar. Jag vet inte. Jag antar att vi kanske ska ha en explosion eller någonting. Det är i alla fall skitsvårt. Och jag tror inte vi kommer lyckas, mina vänner. Det är tråkigt, men... Vår polare kameran har som vi dog av sig förresten. Så att det... Nej, det är tuffa tider. Det är tuffa... Ja, vi blev överkörda. Nej, det är tuffa tider. Men det har varit ett svårt avsnitt spela in. Jag känner att vi kanske håller oss till lite main story uppdrag och hoppas vi har mer tur med det liksom. Vi kan hjälpa vår polare Kamran Hashmi med det här. Och lite snälla mot honom och döda lite fiender så att han får lite lättare för sig. Kan vi? Nej, vi dödar polisen. Men... det är tuffa tider med det här. Det är tuffa tider. Hur som, tack så jättemycket för avsnittet. Jag ber om ursäkt att det har varit ett knasigt avsnitt. Men tryck jättegärna på like-knappen så syns vi nästa avsnitt. Med ett nytt nice avsnitt. Okej, nästa gång. Ha det bra. Ciao.